Amanda, vet du vad björk är? Helvete. Ja, då var alla här. Hur går det med fönstermannen? Har vi några spår? I natt slår han i alla fall till för 20:e gången på mindre än 2 månader. Vaktmästaren från Österportskolan ringde hit och var jävligt förbannad. Med all rätt. Det är 5:e gången jag har slagit till på Österportskolan. Blir det något stulet? Jag vet inte. Det verkar inte som det. Det är precis som innan. Inga vittnen. Bara meningslös skadegörelse. Detta fallet är i alla fall vår högsta prioritet just nu. Björk, du kan väl åka dit. Ta Ljunggren med dig. Ljunggren? Det är väl inget mord? David, du och Lina, ni kan gå igenom de gamla papperna. Det är kanske något vi har missat. Ja. Lycka till nu! Är du medveten om att du just nu kanske ser på någon bevis som kan lösa brottet? Ja, det var som fan. Förra gången var det bara skadegörelse och nu är det helt plötsligt ett brott. Men har någon varit inne i skolan? Ja, inte är det IT-teknikern i alla fall. Det är någon idiot som sprungit in där. Det ser ut som fan där inne. Den gången har han gått ett steg längre. Eller också var det en annan gärningsman. Ja. Men stanna kvar och kolla vad du kan hitta. Jag åker tillbaka till stationen. Jag har följt dig på internet nu det senaste halvåret. Det har varit rätt intressant. Speciellt för polisen. Igår natt när du var nere vid havet så kanske du såg en blixt. Det blir en rätt bra bild. Men du kan få den om du betalar bra. Just nu skickar jag en kopia av bilden till ditt mail. Titta på den och ring upp mig sen så kan vi säkert komma överens. Det vanliga. Ja, men lägg till en chokladboll också. Måste tröstäta. Det är slut igen. Jag är ju tråkigt. Han verkar vara en sån toppen kille. Det är väl som vanligt. Killar är aldrig nöjda. Ja, men denna gången var det jag som bröt. Men jag förstår egentligen inte varför. Men kärlek är nog ingenting för mig. Men det är inte för sent nu. Ring upp och förklara vad du känner. Hur går det på jobbet? Ja, det är väl relativt lugnt. Det är bara den här fönstermannen som besvär oss. Björk? Det var som fan. Jag hämtar upp Ljunggren på vägen. Nej, jag måste dra. Vad har hänt? Flickan med hunden där borta hittade henne i en plastsäck när hon gick som morgonpromenad. Hon låg halvvägs ner i vattnet. Något annat? Nej. Vad tror du kan ha hänt? Troligen har hon dött av en injektion av knark. Men det konstiga är att hon har olika tjocklek på nålsticken. Hur länge kan hon ha legat i vattnet? Inte mer än 10 timmar. 10 timmar? Det är min personliga uppskattning. Hon har inte varit i vattnet så länge. Något annat? Mördaren har antagligen tagit sig hit med bil, släpat koppen till havet och slängt av henne. Han var antagligen stressad eftersom han slängt henne på så pass grunt vatten.
Har tjejen som hittar liket sagt något annat? Hon är rätt chockad. Det är svårt att få kontakt med henne. Se till att någon följer med henne till sjukhuset. När chocken har släppt så kan hon ha något viktigt att säga. Ni två, ni får bara höra folk i omgivningen. Och då kan vi kolla ifall det finns någon person som har anmält saknad senaste dygnet. Sök igenom hela området och se om ni hittar någonting. Vi måste ha någonting att gå på. Om du behöver hjälp så ring Malmö. Det har jag redan gjort. $20,000. Tror du jag är dum i huvudet? Nej, du är ju fan pinsam. $100,000 ska jag ha. Klockan 5 ikväll är det match i Öpehallen. Lägg pengarna i en väska, ta på dig en gul keps och ställ dig utanför ingången. Nej, men du har inget val. Visst, jag kan blåsa dig, men om rätt summa pengar ligger i väskan så får du originalbilderna. Men satan också då! Jag är säker på att det var en moped du hörde. Ja, det är att den kom först för 12 snöret, sedan igen vid 4-tiden. Så kan det inte ha varit en bil? Nej, är det en moped så är det en moped. Okej, men tack så mycket. Hör av dig ifall du kommer på något mer. Ja. Hej. Alltså det kan ju fortfarande vara så att kroppen dumpades med bil. Gubben säger att han inte vaknar av bilar. Det kanske finns fler vägar som leder ner till stranden. Så kan det ju vara, men vi får ringa Ljunggren och fråga ifall det fanns mopedspår på platsen. Ja, hallå, det är jag. Ja, vi ligger jävligt illa till, bara så du vet det. Ja, det räckte inte med att radera hennes datakonto från skolan. För det, hon kan kolla oss hemifrån också. Ja, hon ringde precis och hon har skickat ett foto på i natt. Hon vill ha 100,000. Jag vet inte, vad ska vi göra? Vadå, betala? Vi kan ju inte betala. Så att i nuläget har vi alltså inga spår? Nej. Alltså Ljunggren är kvar där ute och David och Lina håller på att höra personer i omgivningen. Men det är någonting som inte stämmer. Någonting säger mig att detta är mycket större än vad vi tror. Som vadå till exempel? Ja, men jag ändå hade det svaret. Vi får hoppas att Ljunggren kan hitta någonting eller att obduktionen kanske ger oss en ledtråd. Ett antal journalister har ringt mig under dagen. De vill ha ett uttalande. Det är kanske dags att vi har en presskonferens. Inga jävla journalister. Har du hittat någon som passar in på kvinnan? Nej, inte än. Hur är det egentligen? Du verkar inte riktigt i form. Nej, alltså jag är lite trött, men det är sånt som vi ändå. Du vet att du alltid kan prata med mig, va? Ja, alltså jag har fixat pengarna, men frågan är om vi är verkligen rätt till att betala. De kommer bara kräva mer och mer pengar. Lugna nu, för fan, vi har inget val. Det finns säkert tusentals skånskor som heter Persson. Vi får ta reda på vem tjejen är så vi kan ordna upp det här, eller hur?
du har väl rätt, men hur ska vi göra då? Åk tillbaka till kontoret och vila upp dig några timmar. Jag hämtar upp dig vid 16:30. Har du lämnat över pengarna till tjejen så sticker du direkt hem. Jag ordnar resten. Och oroa dig inte. Snoren kommer inte höra av sig igen, det lovar jag. Kommer vi verkligen klara oss denna gången då? Ryck upp dig nu, det är klart vi klarar oss. Vi har varit med om värre saker än detta. Alltså det märkliga är ju att någon verkligen har tagit sig tid till att sänka kroppen i havet. När dödsorsaken verkar vara en helt vanlig överdos. Men det verkar som att det är någonting helt annat med i bilden som vi inte har sett än. Det verkar som om två personer har varit så i området där flickan blev dumpad. Jag har säkrat spår som visar att flickan har dumpats med en bil. Och det verkar också som att någon har befunnit sig på platsen med moped. En moped? En av husägarna vi pratade med sa att han hade hört en moped vid 12-tiden och 4-tiden på natten. Ingen bil? Nej. Men det behöver han inte heller ha gjort. Det finns även en minneväg som leder ner till stranden. Men vad fan gjorde mopedisten då? Det känns inte logiskt att båda två var där för att dumpa kroppen. Nej, det var de nog inte heller. Marken under trädet tyder på att mopeden har stått där i flera timmar. Vilket som också bekräftar vittnesuppgifterna. Men det är också så att just från den platsen kan man se ut över hela stranden. Där kvinnan dumpades. Kanske utpressning då? Det är möjligt. Det kan också vara en ren slump att mopedisten befann sig på platsen. Bil kommer körande, personen gömmer sig och så blir han vittne till hela händelsen. Och är det i så fall skitskraj just nu? Så fort jag har skickat bilderna från abduktionen så begär jag ner till hamnen och höra för. Det är kanske någon från båtarna som känner igen henne. Fortfarande ingen saknad som passar in på kvinnan? Nej. Ja, kan ni komma in här? Journalisterna ringer mig stup i kvarten. De kräver ett uttalande. Jag kan inte avvakta nu längre. Det blir presskonferens 17:00 idag. Det vore bra om du kom dit. Det finns inga tecken på att kvinnan gjort någon motstånd alls. Det ser ut som om hon frivilligt låtit någon köra in de sprutor som används. Och det konstiga är att någon verkar ta blodprov på henne. Blodprov? Ja, 5 blodprov och 2 andra sprutor. Det märkliga är att någon verkar ha gett henne ett gift för att sen ge henne läkarvård och kontrollera olika värden. Vilka värden vet jag inte, men sen avslutar de allting med en dödlig dos heroin. Ja, men det verkar ju jävligt konstigt. Kvinna, 16-20 år. Lagningarna av tänderna är gjorda någonstans i Östeuropa. Hon har en tatuering på ena armen med text. Den tyder på Polen, möjligtvis Litauen. Men jag är i stort sett säker på Polen. Här är allting jag fått fram. Där är foto på kvinnan, tatueringen och hennes skador. Ja, tack så mycket. Men har du någon egen teori om vad som kan ha hänt? Nej, denna miljön är inte så kreativ. Fantasin överlämnar till dig och dina kollegor. Kan jag få låna en fax? Ja visst, den är utanför dem. David, vi har fått bilderna från abduktionen. Vad står det? Tro, och det är definitivt polska. Tack. Tack så mycket. Mm. Mina, vi sticker till hamnen nu. Här har ni en bild på flickan. Är någon som har hört av Björk. Hinner hon till presskonferensen? Ja, hon åkte från Lund för en stund sedan så hon bör hinna.
Alltså nu måste vi få reda på vilket av ämnena hon fick i sig först. Ring mig så fort du vet. Jag såg henne och en svensk man i bar för några dagar sedan. Det verkar så lyckliga, precis som om de firar något. Har det hänt henne något? Ja, tyvärr så hittades hon mördad i natt. Att jag inte tänkte på det. Han som var så snäll och trevlig, men när han fick syn på kvinnan och den svenska mannen var det precis som han blev besatt av dem. Hans personlighet förändras på något konstigt sätt. Han blev allvarlig, liksom sojsen. Han följde varje steg de tog och hade stenkoll på dem hela kvällen. Han till och med vägrade servera någon annan. Alltså, kan du förklara vem du pratar om? För vi fattar nog inte riktigt. Jag vet fan, men gör vi verkligen rätt att betala? Ifrågasätt mig inte hela tiden. Visa lite tacksamhet istället och lita på mig. Det kom din baggis så fixar den här sketna snöringen. Glöm inte att jag fixar en hel jury själv. Gå nu för fan. En flicka hittades i morse mördad. I nuläget har vi inga konkreta uppgifter, men all tillgänglig personal arbetar med det här fallet. Kriminalinspektör Björk leder insatsen. Ja, som Maria sa så har vi inget hetsspår att gå på just nu. Men vi inväntar dock obduktionsprotokollet från Lund och vi hoppas att det ska ge oss lite mer. Ja? Har ni inte ett enda spår i nuläget? Nej, som jag sa alldeles nyss så inväntar vi obduktionsrapporten och vi får vänta och se. Om jag förstår rätt så hittades kvinnan tidigt i morse. Varför har ni fortfarande inte fått obduktionsprotokollet? Nej, sånt här det kan ta väldigt lång tid och de håller på. Men det enda vi vet om kvinnan just nu är att hon är mellan 16 och 20 år gammal. Ja, det var allt jag hade att säga. Ni får ta resterande frågor med Maria. Vi har troligen ett namn på den skyldiga. Stanislav Goslewski, 35 år gammal från Polen. Han var anställd på Polföre sedan 2 månader tillbaka. Enligt vittne så bevakade han den mördade kvinnan som hade sällskap med en svensk äldre man.
När de kom in till hamnen i Ystad så lämnade han färjan och inte synt till sedan dess. Ja, alltså det är jättebra jobbat. Men har vi någon bild på mannen? Tyvärr inte. Vi har pratat med säkerhetschefen på båten och han tillsammans med den kvinnliga bartendern skulle kolla igenom övervakningskamerorna nu. Om vi har tur så finns både Stanislav och den svenska mannen med på någon av banden. De skulle ringas fort om de är klara. Amanda, kolla upp mannen hos den polska polisen. Vi måste få fram en bild. Det är redan gjort. De skickar allt material om mannen så snabbt de kan. Vad är det för? Alltså, vi måste på något sätt försöka hitta den svenska mannen. Fanns det inga passagerarlistor? Han och kvinnan kanske bokade tillsammans. Ett svenskt och ett polskt namn. Jag menar, hur många bokar så? Vi har redan kollat igenom det. Och vi kunde inte hitta några kombinationer alls av det slaget. Jag har fått uppgifterna om den polska mannen. Här har han vad som vill. Mannen är ostraffad, ursprungligen från Warszawa, jobbat som ingenjör och väldigt bra enligt de arbetsintygen vi har fått. Men det märkliga är att han sa upp sig för 2 år sedan och har varit arbetslös till för 2 månader sedan då han började jobba som bartender på Polenfärjan. Ja, men det låter ju jävligt konstigt. Vem går från en välbetald ingenjör till en bartender? Kanske ville testa något nytt. Eller bevaka något. En man har blivit knivhuggen vid öppenhallen. Det är man det åker på då. Vi måste fortsätta här. Vad var det? En trafikolycka. Elen verkar aldrig på slut. Kan du se någon intressant information? Ja, gärningsmannen har i alla fall inte varit professionell. Alla personer vi har pratat med verkar uppfatta situationen lite olika. Men alla verkar vara säkert på att det är Stanislav som har knivhuggit mannen. Han skulle sedan ha sprungit ifrån platsen. En del vittnen säger att de har sett en person i motorcykelhjälm som strax efter att Stanislav försvunnit skulle ha tagit en väska från den knivhuggne mannen. Det verkar som att Stanislav inte var här ensam. Vem var den mördade personen? Ja, enligt hans körkort så är det en ensamstående läkare som är skriven här i Ystad. Mer vet vi inte. Jag får inte ihop det. Enligt väskan så innebär det att läkaren skulle lämna någonting till Stanislav. Vad fan kan det ha varit? Pengar antagligen. Det handlar ju allting om nu för tiden. Åk till läkarens bostad och se vad ni kan hitta. Djungeln har nycklarna. Men försök vara tillbaka på stationen om cirka en timme. Vi måste försöka sammanfatta allting som har hänt. Pengarna som hittades vid olyckan visar att mopedisten som avled troligen var den person i MC-hjälm som vittnena pekade ut vid upphallen. Som ni vet fanns det mopedspår på platsen där kvinnan hittades. Och på något vis visste tjejen om att dumpningen skulle ske och smög dit för att titta.
Kanske fotograferade hon händelsen. Tidigare idag ringde IT-enheten på ÖP och berättade att inget stals vid inbrottet. Men däremot hade någon tagit sig in i deras datasystem och raderat alla elever med efternamnet Persson. Tjejen hette troligen Caroline Persson och i sin ryggsäck hade hon fullt med krossade CD-skivor och en krossad digital kamera. Vår IT-tekniker försöker just nu att läsa av den. Det var som fan. Hon är kanske en hacker. Men jag undrar vad hon och Stanislav har gemensamt. Alltså jag får inte ihop det. Det är någonting som fattas. Alltså förmodligen så har vi svaret mitt framför oss, men vi ser det bara inte. Kan vi ha missat någonting? Alltså jag är säker på att om vi griper Stanislav så får vi svaret. Har vi fått någon mer information från Polenpolisen? Nej, de arbetar för fullt. De söker just nu anhöriga till Stanislav i Warszawa. Förhoppningsvis kan de berätta någonting som vi inte vet. Jag stannar kvar här tills de hör av sig. Björk. Gör så. Ring om ni hittar något intressant. Det var David. De hittade ingenting av värde hemma hos den mördade läkaren. Men de skulle också kolla upp en stuga som han har tillgång till innan de åker hem. Men jag föreslår att vi sover på saken och så kommer vi tillbaka här igen 6:00 imorgon bitti. Fan. Jävlar. Vi rör inget. Vi ringer till Ljunggren istället. För några timmar sedan knivhöggs en man utanför Österporthallen i Ystad så allvarligt att han avled. Kriminalinspektör Björk som leder utredningen kan i nuläget inte svara på om det finns ett samband mellan knivmordet och den unga flickan som i morse hittades mördad på en strand utanför Ystad. En obekräftad källa säger att polisen söker efter en polsk man i 35-årsåldern. Vi återkommer med mer uppgifter. Hej, ja. Hur är det? Det är bra. Varför ringer du? Jag satt och tänkte och kom på hur mycket jag saknar dig. Fan kan du ringa mig? Jag duger för fan för dig. Lämna mig för en vecka sedan.
inte att jag mår dåligt. Jag älskar för fan dig. Och nu precis när jag börjat acceptera att det inte är vi längre. Och du kanske har en annan. Så ringer du mig och säger jag saknar dig. Och fan tror du det känns? Jag vet fan vad känslor är. Det är det enda du med riktig kärlek någon gång har älskat. Är ditt jävla känslokalla jobb. Jag har ett nytt liv nu. Utan dig. Thank you. Björk? Vad säger du? Är du säker? Jag kommer direkt. Är det bara du här? Ja. Jag mötte David och Lina när jag kom. De skulle hem och sova. Det visade sig att den mördade läkaren hade en operationssal i sin sommarstuga. Man hittade även heroin och sömnmedel. Djungeln är där nu. Det var som fan. Nu står jag varför han bytte bort ingenjörsjobbet mot att bli bartender. Stackars sate. Den polska polisen menade att fallet var självklart, men att någon lyckades köpa urin. Det var därför läkarna frigavs. Men enligt polisens dokument så var den mördade läkaren villig att först vittna mot sin chef, men ändrade sig precis innan rättegången. Men hur kan folk i den ställningen bete sig så? Jag menar, de har lång utbildning, bra lön, ja de har nästan allt. Lura att ta organ från friska och fattiga människor. Vad fan är världen på väg? Alltså jag har lust att bara åka hem och låta Stanislav ta ut sin hämnd. Men det kan du inte, du är alldeles för mycket polis för det. Jag hoppas du har rätt. Men har du någon adress till läkaren? Ja. Ring in de andra, men jag åker direkt. Är det verkligen vettigt att åka ensam? Det finns ingen tid till att vara vettig nu. Stanislav kanske redan är där. Thank you.
Du och David måste komma direkt. Stanislav håller en läkare som gisslan. Han är beväpnad. Ja, jag kan inte snacka mer nu. Ring Amanda och säg att allihopa måste komma direkt. Hej. Stanislav håller en läkare som gisslan ute i sandskogen. Han vägrar ge upp. Den polska polisen skickade uppgifter om att Stanislavs fru dog för ett par år sedan. Hon hade blivit lovad ett bra jobb i Sverige, men när hon kom hit så blev hon sövd av två läkare. Han som mördades igår och troligen han som hålls som gisslan just nu. De opererar ut viktiga organ ur hennes kropp och när hon vaknade igen så befann hon sig på Polenfärjan. Men trots hennes skador så lyckades hon ta sig hem till Stanislav och deras tvååriga dotter igen. Men några timmar senare så dog hon. Och honom kanske jag behöver skjuta snart. Vi stannar här. Det är mitt val, David. Vi måste åka. Alltså jag har försökt få ut gisslantagaren, men han verkar jävligt desperat. Det kan bli så att vi tvingas skjuta honom. Men avvakta lite så håller jag kontakten med Lina. Vad gör vi nu? När du är säker på att träffa... Så skjut! Jag kan för fan inte skjuta honom. Rättvis rättgång och förmildrande omständigheter. Men han ger inte upp. Vi har inget annat val. Vi måste skjuta. Det finns ingen annan utväg. Ja, men det måste det finnas. Jag kan för fan inte skjuta honom. Ja, men tänk nu för fan, Lina. Mannen där inne har ingenting att förlora. Ja, men jag kan för fan inte. Jag kan för fan inte. Det här är så jävla fel. Du måste hitta en annan lösning. Det finns ingen annan lösning. I hope my daughter is stronger than me.